Scaldina. Sista entrén för idag. Med bollen i hand ska hon försvara sin ledning. En dramatisk öppning, du. Ja. Och hur fint hon kopplar ihop sina rörelser till musiken. Hon vet precis vad hon har sitt redskap när hon har kastat iväg den. Placerar sig på exakt rätt ställe. Det här tycker jag är hennes bästa prestation under de här tävlingarna. Hon har valt en amerikansk filmmusik för det här numret. 9-9 för Timoshenko. Och 9-9 är alltså tävlingarnas högsta poäng hittills. Scaldina får 9,9 och har vunnit den här kvalificeringstävlingen med det